Välkomna till Sicilian Goodies. Idag ska vi bjuda på en sfincione bagherese. Den kommer från Bagheria och den liknar en focaccia. Följ med nu så ska ni se hur man lagar det här. Vi börjar med degen. Vi blandar in torrjäst och socker i vatten och blandar runt det. Vi blandar de två mjölsorterna i en bunke. Vi har en grop i mitten och häller i jästvattnet. Sen börjar vi bearbeta sammanrätta till en deg. När degen har satt sig häller vi på lite salt och olivolja och bearbetar in det i degen. Vi lägger sen över degen på bänken och knådar den i cirka 10 minuter. Ifall det blir för kladdigt tillsätter vi extra mjöl. När degen är klar så smörjer vi en bunke med olivolja. Lägger in degen där och så låter den jäsa i cirka 40 minuter. Till toppingen ska vi nu göra lök. Vi mixar löken fint. Steken är rikligt med olivolja. Vi tillsätter lite vatten till löken och när vattnet har kokat bort då är den färdig. Vi ska nu lägga ut degen i en form. Vi smörjer formen med olivolja. Vi tar cirka halva degen och trycker ut den i den här formen. Till toppingen så ska vi förbereda det gamla brödet. Vi mixar det till smulor som vi sen ska lägga på som topping. Det första laget av topping på degen i de här sardellerna. Vi river sönder dem i små bitar och lägger dem i botten för att få en liten sälta på hela anrättningen. Ovanför sardellerna så skär vi skivor av primostaleosten och lägger på. Och vi kommer sen göra samma sak med ricottan. Vi skär ner skivor och lägger på. Vi tar den stekta löken och lägger på rikligt över hela. Vi kryddar upp det med oregano. Vi lägger på brödsmulorna och ströbrödet. Och till sist så ringlar vi på lite olivolja. Nu låter vi det här jäsa i cirka 40 minuter till innan vi sätter in det i ugnen. Ugnen kan vi sätta på 220 grader. Och vi ska nu grädda det i cirka 25 minuter. De första 5-6 minuterna lägger vi botten på ugnen för att det ska bli en krispig yta i botten. Sen flyttar vi upp den till mitten och låter den vara där i cirka 20 minuter. När den är färdig nu så har den fått en fin yta och det är bara att njuta av den. Visst den går ut. Om du tycker om filmen så gilla och prenumerera på kanalen så kommer du få mer videor framöver.